tänkte jag göra den här jul specialboxen. Guld. Så här ser den ut. Den är lite special, man drar ut så här. Och så här ser den här om grejerna. Först är det... Det är sex grejer först då. Först är mascara. Den här guldiga. Ser ut så här. Och sen är det Great där man ska göra en kräm för de här upp för bivax och täcker fransar med en kolsyra svart nedåt från rot till topp. Man ska ha lätt att tvätta bort antingen varmt vatten eller vattenbaserad ögonskuggsrengöring. Börja applicera mascara in i fransroten och flytta försiktigt mascara bort med sikten sakta i rörelsen för att få en jämn applicering mot rottoppen. Rot och topp. 6 ml. Det antar jag att det är, för det verkar vara stor. Lägger den där så. Sen är det hårgrej. Det här är så bra, det står också 280. Ja. Här måste vara den här. Nej, det var det inte. Ja, här. 417 heter den här. Sen ser den ut. Det är fel halvvänt, men det står att det är 280 kronor kostar den och det är 200 ml. Och det är det, för den är jättestor. En... Reparerande mask för torr och skadat hår som passar extra bra för färgat hår. Produkten hjälper till att stärka och återfukta håret samt att göra den flexibel och mjuk. Efter användning kommer håret kännas renare och hälsosammare. Mer levande applicerar rent hårtorkars hår. Massera in produkten till 2 minuter och låt den verka 10 minuter och skölja. Tipp för dig som är olja och hårtyp. Endast applicera inpackning i längderna. Lite mörk färg. Lite, lite starkt. Och sen 3. Den här. Asian 5. You och oil. En komplex för you och oil kommer ge din hud extra livskraft och ansiktsolja. Innehåller superstarka ingredienser. Det här packade kraftfulla att antioxidanter, näringsämnen, västliga fettsyror. I hjälp av dessa skyddar du mot ytterfaktor, mjukgörande djup och reparerar huden. Applicera 3-4 droppar en gång om dagen. Ren hud innan dina ansiktskrämen. Och det är den kostar 355 30 ml och det är 30 ml. Den var lätt dyr. Så ser den. Ska vi se. Här lipstick. 3 i now, vad den heter. The Long Wear Lipstick. 95 kronor, 7 ml. Och det tror jag att det här är. Ja, det var det. Så ser den ut. Oj, så det var så. Man skruvar. Och ser som svart att säga. Det är lite brun, röd, skimmerigt. Så. Blush palett. 19 kronor. Kostar 10 gram. Det här är 4G, så det ska finnas större. Nej, 10 gram.
Jo, det finns en. Låt en kinnestroj kan fresta dina festsäsong. Det förtjänar du. I paletten Christmas Blush hittar du tre pigmenttrickare, härliga krämiga rouge-färger. Dessutom får du vacker guldig highlighter. Detta kräm ska du kina fingrar eller borsten. Applicera ett tunt lager naturliga resultat. Bygg upp den om du vill intensifiera färg. För att framhäva ljus ansikt högst punkter kan du lägga highlightern i kindbenet i ögonfrån på näsbenet. Aj, bara se någonting. Jag uttalar namn, det är inte det bästa. Som ser de ut, lite så här krämiga verkar de vara. Och sen det sista. Glitter Power Brush in Vet. Glitter känns ju helt rätt även din verktyg under julens festligheter. Glitter Powder from Brush in Vet är även perfekt för verktyget för att till hela mer skimmigt till ansiktet. Eller ditt ansikte. Du kan också använda borsten för att applicera brons, puder eller rouge. Brush my away. It's gold outside. Den är lite grå här. Och guldig här. Så det ska bli spännande. Det var alla saker. Så det ska bli spännande att pröva vissa saker. Som den här hårmasken och sådär. Hoppas ni tyckte om den. Så hörs vi. Hej då!